härlig dag. Allt är underbart, för solen den skiner och fåglarna kvittrar och allting är perfekt. Bara lite till så kan vi ta nästa ställe. Anton. Anton. Jorden anropar Anton. Kom in, Anton. Va? Vad står du här och tänker på? Ingenting. Det ser inte ut som ingenting. Kom igen, berätta. Jo, det finns en tjej. En tjej? Ja, hon är vacker och underbar och helt perfekt. Så, vad är problemet? Jo, för varje gång vi träffas förvandlas jag till is. Har svårt att finna orden. Jag blir stum på något vis. Jag har fjärilar i magen. Hon är det vackraste jag sett. Jag berättar hur jag känner, men inga ord blir rätt. Så vad ska man göra? Vad ska man säga? Vad ska jag ta mig till? Hur kan jag visa att jag älskar henne när orden inte blir som jag vill? Om det är något jag har lärt mig, blommor alltid funkar bra. Jag vet att det låter som en kliché, men det är faktiskt så det ska vara. Så, vad ska jag säga då? Fråga om man vill gå på bio. Den här. Ja. Den här. Ja. Men hur ser den här? Ja. Maja, varför är du så deppig? Kväll är en speciell kväll. Det är väl bara en vanlig fest. Vad är det som är så speciellt med den? Ikväll är det kvällen då Thomas och jag blir tillsammans. Är inte han ihop med Ida just nu? Han har lovat att det blir vi två, så Ida får gå. Förvänta dig inte för mycket. Tro inte på allt som du hör. Det blir inte alltid som man tänkt sig. Ja, du kanske har rätt, men jag tror att kärleken vinner till slut. Kärlek är svårt, det blir sällan som man har tänkt sig. Har du en känsla i kroppen, lita då på den. Kärlek är inte lätt att förstå sig på, men det ordnar sig nog ändå. Hjärtat vill vad hjärtat vill, det är svårt att ändra på. Thomas och jag är faktiskt kära i varandra, behöver inte oroa dig. Jag vill bara inte att du ska bli sårad. Idag är en perfekt dag för en picknick. Men det hade varit bättre med någon att dela den med. Det känns som att alla andra har träffat den rätta. Men här sitter jag och bara jag. Varför bara jag? Jag behöver ingen annan. Jag har klarat mig bra fram tills nu. Vem behöver den rätta? När man klarar sig själv, här finns jag och inte du.
fastän solen den skiner och paren håller i hand. Klarar jag mig helt själv, fast det kan bli ensamt ibland. Vill berätta hur jag känner, men orden blir aldrig rätt. En picknick, men det hade varit bättre med någon att dela den med. Vill du gå på bio med mig? Bryr inte om honom. Det är okej. Det här kommer bli bra. Vet du hur jag vet att det här kommer bli bra? Vet du det? För att vi har varandra. Och oavsett hur idiotiska och sviniga alla andra är, så kommer vi fortfarande vara bästa vänner. Kära du, sluta gråta. Allting kommer bli bra. Jag förstår om du är ledsen, men imorgon är en ny dag. Oavsett hur allting går, kommer det vara vi två. Vår vänskap är starkare nu, för alltid finns jag och du. Tack för att du är hos mig igen. Kommer alltid vara min bästa vän. Du ska se att allting ordnar sig, för jag finns här för dig. Jag finns här för dig. För det är du och jag. Du och jag. Varje dag. Varje dag. Det är du och jag. Oavsett hur allting går, är våra problem väldigt små. Vi är starkare nu. Tillsammans kan vi hjälpas.
När dagen har nått till sitt slut.